Den 21 juli gjorde den ångdrivna gamla boxerbåten SS Styrbjörn en resa från Oslo till Göteborg via bland annat Strömstad och Lysekil. Jag hade turen att få följa med från Lysekil till Göteborg. Styrbjörn skulle till Göteborg för att fira sitt 100-årsjubileum som nämligen inträffade den 25 juli. Det var nämligen då som hon blev levererad till rederiet från Götaverken i Göteborg. Här är bilder från avgången i Lysekil och även boxerbåten Harry dundrade ut från hamnen med sin tändkulemotor. En halvtimme efter det att Styrbjörn hälsat på det vackra segelfartyget Västkust gled vi in bland husen på Gullholmen. Sedan var det dags för ett besök nere i maskin. Inne hos eldaren var det inte så varmt som man kan tro. Det var faktiskt varmare i maskinrummet. Det är ganska ovanligt med koleldade boxerbåtar. När Styrbjörn är ute till sjöss går det ungefär 300 kilo kol per timme. Styrbjörn väckte stor uppmärksamhet när hon gled förbi västkustens alla pärlor. Men det är inte så konstigt eftersom det hördes när vi kom. Styrbjörns kock Ellen bjöd besättning och passagerare på lunchmackor. Här kommer några bilder på Styrbjörns styrmaskin och styrsystem. Från 1910 när Styrbjörn byggdes till 1960 tjänade hon som svenskflaggad boxerbåt i Narvik. Under andra världskriget sänktes hon av tyskarna för att sedan bärgas efter 2 månader och under resten av kriget gick hon för tyskarnas räkning. Sedan 80-talet är det föreningen Norsk Veteranskipsklubb som äger henne. Kanske är det någon där ute som sitter och undrar vad det är som händer med det uppeldade kolet när det just är uppeldat. Man slänger det helt enkelt över bord. När vi med Styrbjörn kommit ut på öppnare vatten visade matroserna ombord hur detta går till. Nu blir det några interiörbilder.
Lägg märke till den något antika spisen här i byssan. Att segla förbi Marstrand med Styrbjörn mitt i högsommaren med alla turister var helt klart en upplevelse. Undrar hur många fotoalbum som man har hamnat i nu? Resan från Lysekil till Göteborg tog knappt 8 timmar. Skepparen Hans Alexander här i mitten fixade västkustens alla klurigheter utan problem. Resan närmar sig sitt slut. Här är vi på Björköfjorden. Väl i Göteborg blir det ett riktigt häftigt möte med ångaren Bohuslän. Ja, god eftermiddag och välkomna till Göteborg. Ska vi ta styrbord, styrbord? Styrbord, styrbord, ja, det finns Sedan var det bara att förtöja vid stenpiren. Styrbjörn låg kvar i Göteborg till den 26 juli. Det är fina med det här. Sen blir det kunder. Ja, men vi sticker inte så dyrt.